Det är inte så lätt att veta vad man ska snacka om en sån här afton, men jag tittade i Cornelis sista diktsamling och hittade en dikt som jag tänkte man kunde associera kring lite grann, som Cornelis har skrivit, som heter Rörande sanningen. Det är en egendomlig sak, sanningen, men i alla fall. Så här lyder dikten. Få se nu sanningen, var låg nu den? Jag vet, den finns här i fodralet. Nej, den fastnar bara i tullen, bort det. Varför skulle jag gömma sanningen? Färgen på sanningen har, sant att säga, aldrig ihågkommits. Kläderna gör mannen. Sanningen är säkert naken. Har din sanning ett färggrant omslag? Glöm den. Jag hade den här nyss. Jag är säker på detta. Och jag är övertygad om att snart störtar den fram. Sitter i något annat hörn. Jag litar på den. Hittar du den, så behåll den. Ja, så lyder dikten. Och jag tänkte så här. Olika fria tankar. Det är en glad lax här ute i salongen. Han har nog hittat sanningen. Annars brukar sanningen ju vara gömd. Den brukar vara begravd. Jag har själv begravt en hel del sanningar i mitt liv. Bland annat när jag var liten. Då bodde vi i Vikhög. Det är ett litet samhälle som ligger mycket nära Barsebäck. Där de nu har sån här stort kärnkraftsverk. Och då lekte jag med en liten grabb vars namn jag har glömt. Men vi kan kalla honom Sture. Han var några år äldre än jag. Jag var 5-6 år och Sture var kanske 7-8. Och han lärde mig tre mycket viktiga saker. För det första lärde han mig att svära. Han sa jävla fan, och det tyckte jag var mycket stiligt. Sen lärde han mig att det var en bongård där de hade en lång rad med utedass. Och då kunde man krypa bakom där och öppna luckorna när pigorna skulle gå dit. Och så stack man upp tistlar i ändan på dem. Det var den andra saken där. Och den tredje saken var hur man använder tändstickor. Vi var ute i skogen och så tände vi en eld för att skydda oss mot alla vargar som strök omkring. Men mina föräldrar och hans föräldrar tyckte inte om det, och de förstod inte när vi pratade om det där med vargarna. För de vuxna hade en helt annat sanningsbegrepp än vi. Och sanningen för oss var att det var vargar. Och i alla fall så fick vi inte träffas mer. Rottingen kom fram. Men i alla fall Sture han, och jag, vi träffades ute på en sandig väg som gick där bort mot Barsebäck. Några dagar efteråt i hemlighet. Och han sa, nu jävla fan ska vi ta och hämnas på dem. Och hämnden hade han i fickan. Det var, han hade hela fickan full med ekollon. Och så hade han med sig en spade. Och så grävde vi ner ekollon tvärs över vägen så här. Nu jävla fan ska du se att det kommer att växa upp stora ekar. Så kan de inte köra fram här. Det var hans idé. Nu har det gått... Nu har det gått mer än 50 år och jag har inte varit där nere. Men de där små sanningarna, de ligger i marken, och jag hoppas att det växer stora ekar. Och på alla andra vägar som leder till Barsebäck, så de inte kan komma fram med sina atomsopor där längre. Men Cornelis han skriver också att kläderna gör mannen, sanningen är säkert naken. Ibland gör ju kläderna mannen till kvinna också, vilket Cornelis fick vara med om vid något tillfälle. Och då kommer jag att tänka på en annan sann historia ur mitt liv. Alltså det där med manligt och kvinnligt och hur det är yin och yang och sånt där, det ska man inte vara så säker på alla gånger. Det var så, jag har en syster, en mycket trevlig och förtjusande dam. Hon var uppe och hälsade på oss här i Stockholm, och vi var tittade på stan, och vi var tittade på Hedvig Eleonora kyrka och bland annat. Och sen så kom vi ner i Kungsan och kom hit mot Börsen och Operakällaren, och det här är ju också en kyrka här alldeles intill. Och då frågade min syster, är det där Ulrika Eleonora? Nej, sa jag, det är Jakob. Ja, så Jakob Eleonora, sa hon. Och det var då jag kom att tänka på den där historien med Cornelius. Men i alla fall, sen dess så brukar jag kalla den för Jakob Eleonora. Det kan ligga någon sanning i detta också. Det finns ju vissa sanningar som man säger är oomkullrunkeliga. En sån oomkullrunkelig sanning är att det är väldigt bra och fint att kunna simma. Men den sanningen, den runkade som kull faktiskt för mig en gång för några år sedan. Ja, det var rätt många, det är nu snart 20 år sedan. Vi hade köpt ett sommarställe utanför Tomelilla som vi fortfarande har kvar, en liten by som ligger utanför där. Och då upptäckte vi att det var ju rätt så långt att åka och bada därifrån. Man får antingen åka ner mot Ystad eller också kan man åka mot Simrishamn. Ystad hade vi varit i, men inte Simrishamn. Så jag frågade en målare som gick och målade där och frågade om
hur är det att bada i Simrishamn? Och då sa han, ja, jag vet inte det så noga, för jag har aldrig varit så mycket i de östra delarna av Sverige, sa han. Men han verkade inte allt för badad själv heller. Men detta gjorde att vi kom på den idén att vi skulle bygga en simbassäng. Och jag hade fått ett mycket fördelaktigt anbud från en kille i Lund som byggde simbassänger av trä med plast utanpå. Och detta gjorde vi. Och då kom där en stor grävmaskin och grävde ett stort hål. Då kom där två grannar till mig som kom dit och ställde sig och tittade. Vad ska du ha ditt hålet till? Ja, vi ska göra en simbassäng. Varför då för? Jo, därför att barnen tycker det är kul att simma. Det är nyttigt att lära sig simma och sådär. Åh, i helvete, det är livsfarligt, sa han. Är det livsfarligt att kunna simma? Så vad menar du med det? Ja, jag har aldrig lärt mig simma i skolan här. Så fanns ju inga bassänger, ingen vatten och ingenting. Så vi fick torrsimma. Vi fick ligga på en stol och simma 200 tag. Så skrev de in, kan simma 200 meter. Men det kunde vi ju inte i verkligheten. Så var det så, berättade denne odalman. Ja, jag var ute för några år sedan med en vän. Han hette Bing, han bodde här på Riobografen inne i Tomlilla. Och så var vi iväg och skulle ut och fiska ute vid Glasax eller utanför där. Och det var en annan man som var med, han var från Kristianstad och han kunde simma. Men Bing och jag kunde ju inte simma för vi var ju inne från landet så att säga. Och inte var vi hade med oss lite brännvin och så var vi ute där och åkte på havet och så blev det mörkt och så började det blåsa upp och vågorna de slog över båten så jag visste inte vart vi skulle ta vägen. Så till slut så välte hela båten och vi följde i och Bing och jag som inte kunde simma, vi sjönk ner i bonden och vannet direkt ända hit upp. Så kände vi bonden där, så började vi gå så här så gick vi upp på land och vi bekom oss. Men han den här mannen ifrån Kristianstad som kunde simma, så fort han kom i vannet så bara han simma ut mot Polen och han har aldrig sett han med. Nej, det är livsfarligt att kunna simma.